Välkomna till 240-testet. Vi är en liten bit in i säsongen och den här lilla pärlan håller för precis allt. Det har ju inte hänt någonting under hela säsongen. Då tänkte jag så här, när pajar bilar egentligen? Jo, det är när man lånar ut dem. Så här, du är klart att få låna bilen. Det händer alltid någonting, eller hur? Så jag har ju en kompis här. Hej gubben. Tja. Nyckel, jag tänkte att du ska köra. Då händer det någonting, garanterat. Ja, ja. Ja, absolut. Jag har förstört två 240 båda gånger när jag lånar dem. Jag menar det. Då kör vi. Så. Nu är vi på gång. Nu har vi lånat ut bilen till dig här, Johnny. Ja. Ja, kör man så här med en lånebil? Ja, det är som en hyrbil ungefär. Oj. Sladd också. Vattenpöl. Oj. Det var god. Ja, Johnny. Då har du lånat bilen. Gick den sönder? Nej. Det gör ju inte det. Nej. Jag tänker så här, vi måste ta till nästa nivå. Det får bli nästa nivå nu helt enkelt. Då är det så här, utmaningar, donuts, hopp, allt det här du kan tänka dig som inte är bra för bilar, det ska vi göra. Kör! Ja. Varför drar du i handbromsen? Det gjorde inte det på riktigt. Det lyser ju. Kolla, Johnny. Bra jobbat. Det där. Kolla. Det där hade jag. Det där hade jag. Men det här är beviset. Liksom. Man lånar ut bilen. Det händer ju någonting. Men har bilen pajat? Nej. Den går bättre än någonsin. Bakluckan självriktar sig. Ja. Då tänker jag så här, nästa moment då får det bli så här att vi gör någon så här tävlingsmoment här. Mm. Vi kör donuts. Det står en kona här framme. Mm. Runt den så många varv. Det klarar på 30 sekunder. Klara. Färdiga. Gå! 30 sekunder på dig. Men det här var inte första bra varv inte. Det här var ett varv. Nej, det är två varv. Jag ser inte konen. Två varv. Ja, det är tre varv och 21 sekunder. 27, 28, 29, 4 varv. Exakt 4 varv. Ja, precis 4 varv. Inte 4 varv. Exakt 4. Då är det min tur att donata. Ja, 3, 2, 1, kör. Det här var svårt, men det var liksom inget ställ på det. Två, va? Ah! Ja, 3, va? 23, 24. 25. Ja, det är 4, det är klart. Det är stopp. Någon meter hade jag. Ja, du slår mig med en meter. Eller hur? Men jag mår riktigt jävla illa nu. Längdhopp kanske? Ja. Fart. Nej, här får du samla fart nu. Ta platå nu. Jag svevar. Vad är det? Jag dör. Nej, det gör du inte. Oj. Tänk dig, Johnny. Här funderar jag ut det värsta scenariot jag kan tänka mig för 240. Man lånar ut det till Polan. Det är skitbara det. Sen är vi på Haninge motorbana hela dagen. Och jag måste säga, tack för att du fick låna din 240. Ja. Det går inte att döda den. Visst gör du inte det? Nej. Det är du. Den där toksladden in i räcket, den var inte snyggt. Alltså. Vadå? Det är en liten repe. Men nu är det sådär små. Okej. Kaffe och munk. Ja, det räcker. Ja. Det räcker. Perfekt. Det räcker. Det är som en MIG 29. Ja, låna ut bilen är ju aldrig roligt, men ibland så måste man. Idag fick vi klart för oss att en Volvo 240, den kan man låna ut med gott samvete. Framförallt till en polare. Nästa vecka är det dags för ett riktigt känsloprov. Frågan är då om Volvon håller måttet som Ragger Bill.